Hej och välkomna till The Swedish Linguist. Hello and welcome to The Swedish Linguist. And today I'm gonna speak in Swedish. I'm gonna speak in a bit slower and easy Swedish, and I'm gonna also put subtitles for everyone who just doesn't understand Swedish. And maybe this will be actually even more helpful for you. At least that's what I hope. And if you like my material, please consider subscribing and liking the video and sharing it to everyone who might find it valuable. Så idag ska vi prata om lite knepiga svenska grammatiska koncept för att uttrycka framtid. Och det finns två, egentligen finns det tre sätt att uttrycka framtid på svenska. Och ett av dem är helt enkelt att använda presens, alltså nutid. Och det är ganska vanligt faktiskt. Och då använder du verbet tillsammans med ett tidsord. Till exempel imorgon, på fredag, nästa vecka, nästa år och så vidare. Till exempel, jag gör det imorgon. I'll do it tomorrow. Eller, jag åker till Stockholm på fredag. I'll go to Stockholm on Friday. Men det vi ska gå igenom idag är skillnaden mellan ska och kommer att. Eftersom det är ofta svårt för människor att lära sig, att förstå. För att det funkar inte riktigt på samma sätt som på engelska till exempel. På engelska har vi will och going to. Will är lite som kommer att och going to är lite som ska. Det fungerar inte riktigt på samma sätt. Okej, först och främst ska. Ska använder du när du pratar om intention. Till exempel om du har planerat att göra något. Till exempel du och några vänner har planerat att titta på en film. Så du kan säga vi ska se en film ikväll. Eller du har planerat att åka till Stockholm. Du säger jag ska åka till Stockholm. Vad ska du göra nu? Liksom, vad är din intention att göra nu? Så det har med intention att göra. Kommer att. Det har med liksom, konsekvenser att göra. Det har med okontrollerad framtid att göra. Det har nödvändigtvis ingen intention. Så till exempel, jag kommer att bli sen. För om du säger jag ska bli sen, då låter det som att det är din intention att bli sen. Vilket är ganska konstigt. Så jag kommer att bli sen. Jag kommer att sakna dig. Och eftersom känslor är ganska svåra att bestämma över, så låter det väldigt konstigt att säga jag ska sakna dig. Det låter som att det är din intention att sakna. Alltså att du vill sakna, vilket är ganska konstigt. Så jag kommer att sakna dig. Kommer vi att missa tåget? Alltså, för det är inte din intention att missa tåget. Till exempel om du säger ska vi missa tåget? Då är det som let's miss the train. Vilket är ganska konstigt. Så kommer vi att missa tåget? Okej, så om vi tar en mening där det fungerar med både ska och kommer att. Till exempel, vad är skillnaden mellan jag ska resa till Spanien nästa vecka och jag kommer att resa till Spanien nästa vecka? Så om du säger jag ska resa till Spanien nästa vecka, då betyder det att det är din intention att resa till Spanien. Du har bokat biljetten, antagligen för att du vill åka till Spanien. Om du säger jag kommer att åka till Spanien nästa vecka, då låter det som att det inte är din intention. Att till exempel om det är en affärsresa, det kanske är din chef som har bokat resan. Så fokus ligger inte på att det är din intention, utan det är kanske någon annans intention, eller
Du kanske åker till Spanien för att du måste av någon anledning. Så ska, intention, kommer att, utan intention, konsekvens av något och så vidare. En sak att tänka på är att ofta säger man bara kommer istället för kommer att. Så ibland säger man inte att. Till exempel, det kommer kosta mycket. Det kommer kosta mycket. Det kommer att kosta mycket. Det är samma sak. En annan grej att tänka på är att ska också används om till exempel prognoser eller saker som folk säger. Till exempel, det ska regna imorgon. Liksom, prognosen är att det kommer att regna imorgon. Men som en generell regel kan man tänka ska, intention, planering och så vidare, kommer att, okontrollerad framtid, konsekvenser, inte nödvändigtvis med någon intention. Alltså, i alla fall, fokus ligger inte på intentionen, medan med ska så ligger fokus på att det finns intention bakom det. Jag hoppas att det har varit tydligt och att ni har lärt er något. Och om ni vill stödja mig så får ni jättegärna gilla videon och prenumerera på kanalen och dela den med någon som kanske skulle tycka det är användbart. Så ha det så bra, så ses vi.